Och nu Amy, frågan som du måste svara på, okay. Superfarliga frågan från någon av er där hemma. Är du nervös? Ja, jag är väldigt nervös. Det faktiskt. Borde du faktiskt vara. Okej. Okay. Ja, men vad är det här för fråga? Det är en fråga från Sebastian, 9 år från Göteborg. Mycket Göteborg idag. Är du kär i någon och är ni ihop? Är du kär i någon? Nej, jag är inte det. Ja, men någon kan du väl vara kär i? Ja, men jag är inte kär i någon nu, men jag kanske blir det snart. Ja. Men man vet ju aldrig. Det men just nu är jag inte kär i någon. Nej. Har du varit kär i någon? Ja, men det är klart jag har. Det har väl alla. Vad hette din första kille? Vad pinsamt! Okej, du behöver inte berätta det då.